En liten sten kastas lodrätt uppåt. På vägen upp passerar den i punkt P och är åter i denna punkt fem sekunder senare. Hur högt över P är den här stenen när den vänder? Räkna med att lilla g är 9,8 meter per sekund kvadrat. Och då tänker jag mig så här att stenen den åker rakt upp från någon punkt så här. Uppåt, uppåt, uppåt och så saktar den ner då under tiden och så sen så vänder den tillbaks igen neråt. Och det här är ju rakt upp och rakt ner så egentligen borde jag bara göra en streckad linje uppåt och samma sträckade linje ner. Men jag gör så här bara för att det ska gå lättare att se vad som händer. Här någonstans så har jag en punkt P. Och så sen fem sekunder senare då kommer den här stenen tillbaks igen till punkten P. Och Det tar lika lång tid för stenen att åka upp som det tar för stenen att åka ner. Så den här tiden från vändpunkten ner hit, den tiden den är 2,5 sekunder. Från vändpunkt till punkten P. Och när stenen vänder så är V0, alltså hastigheten... Vi kanske inte ska kalla den V0 här. Vi kanske ska kalla den här för V1. här. Den är 0 meter per sekund när stenen vänder. Sådär. Och när stenen åker neråt här så kan vi ju titta på accelerationen här Accelerationen den är lika med 9,8 meter per sekund kvadrat. Och ska jag då titta bara på tiden eller ska jag titta på när den här stenen åker från vändpunkten ner Så behöver jag inte ha ett minustecken här till exempel utan jag kan ha en ett plustecken här för det är ju sträckan bara jag vet åt vilket håll den här stenen är på väg så kan jag faktiskt ignorera det här minustecknet. Okej, okay, nu vet jag accelerationen. Jag vet starthastigheten i vändpunkten och jag vet hur lång tid från vändpunkten som jag har punkten P. Det är ju efter 2,5 sekunder. Och då finns det en formel i formelsamlingen som säger så här V0T plus A gånger T i kvadrat genom 2. Så sträckan då den blir ju då 0 gånger 2,5 plus 9,8 gånger 2,5 i kvadrat genom 2. Så S blir då 9,8 gånger 2,5 i kvadrat delat med 2. Sådär. Och då får jag det till 30,6 meter. Så avrundar vi det här då så blir det 31 meter. Så sträckan från vändpunkten till punkten P är 31 meter. Och det betyder ju att den här punkten P den ligger ju 31 meter under vändpunkten. Så hur högt över P är stenen när den vänder? Ja, den är 31 meter. Så svar. Stenen är 31 meter över vändpunkten. När den vänder. Sådär.